Hej, mitt namn är Roger Björknäs och vi befinner oss nu i Lappfjärd, Kristinestad i svenskspråkiga Sydösterbotten. Här jobbar två ekologiska gårdar tätt intill. Det är jag och min familj och sen min bror och hans familj. Och några anställda utöver det som hjälper oss. Jag tror att bli lantbrukare var nog ganska medfött från när, eftersom mina föräldrar var jordbrukare och själv har man alltid varit med maskiner och i odlingen ända sedan så länge man kan minnas att det var ett riktigt naturligt val och att producera framförallt ren mat, så vad är bättre än det? Att vara bonde i dagens läge är väl faktiskt mer än viktigt med tanke på vårt världsliga läge som har ändrats så mycket på den senaste tiden, att man kan vara med och producera och hjälpa till för att få fram mat, så är ju mycket bra. Vi båda gårdarna odlar tillsammans en bit över 400 hektar och vår huvudgröda är ekologisk renhavre till inhemsk kvarn i Finland och det har vi då en bra bit över 200 hektar, så också utöver det så är det ärter, bondbönor, oljehampa och höfröd och klöver och timotej som är våra grödor. Våra produkter, ekologiska renhavren, går till Helsingin Myllys kvarn i Vasa och Christians ekomjölk går till Valio och sen då ärter och bönor blir foder och säljs till övriga ekologiska gårdar, mest här i närregionen Svenskösterbotten. Det bästa med det här jobbet är nog när det blir vår och man slipper ut på åkern och så. Man ser hur det börjar växa och det skapas liv. Så det är nog det som är drivkraften. För tillfället så har vi en Sampo Komia C12, årsmodell 2020, som vi har kört med nu två säsonger. Och före det hade vi också en C12 och så hann vi också köra med C8 i fyra säsonger. Så Sampo har funnits med länge på våra gårdars historia. Tröskor med förcylinder så tycker jag passar oss väldigt bra med tanke på att man får mera kapacitet och som i ekologiska grödor så kanske det finns emellanåt lite mera ogräs, så där skiljer det sig, eller så det skiljer ur olika frön i ett tidigare skede. Egenskaper som vi värderar högt med sampotröskor är att man slipper lätt att rengöra och putsa, framförallt med vid ekologiska renhavreodlingen och så att man, om man har tröskat någon annan gröda, så man faktiskt får tröskan ren. Och ifall det förekommer något grönt så får man ut såldplanen och skaka bottnarna bra så man kan tvätta dem. Att det är de bästa egenskaperna angående rengöringen. Om man tänker på nuvarande tröska och föregående modeller så angående till exempel hytten, så är den ju nog väldigt tyst. Det är kanske den största skillnaden där. Och sen reglagen sitter, passar bra i händerna. Att allting är nära tillgängligt och att man kan göra justeringar bra via Comvision tryckskärmen. Spannmålstanken är lätt att rengöra när det är den slutna tömningen. Det är endast den sista biten i skruven och sista vinkeln som är svåråtkomlig, men i övrigt så vinner det jättemycket när man tänker på snabbheten i tömningen. Vi värdesätter att Sampo är inhemsk och precis som i övrigt så
finska bonden vill att man ska äta, köpa och äta inhemska matvaror, så varför inte ska bönderna stöda inhemska maskiner? Och det tycker vi att man ska göra, och samtidigt är det att behöver man, när och då man behöver reservdelar, så finns de ju också tillgängliga på relativt nära avstånd. Vårt samarbete med Agcos Finland så fungerar bra med vår försäljare i Vasa på Agco, och sen när man behöver endera föra en dialog med fabriken eller någonting om några eventuella förbättringar eller reservdelar, så man får tag i folk som lyssnar. Servicen så sköter av Agcos servicepersonal, och det där tillgängligheten på reservdelar som fabriken har ordnat med en någon slags nattlinjetrafik, åtminstone hit mot Österbotten, så har fungerat ypperligt. Så man har senast nästa morgon haft delar som man behöver.